Jag är faktiskt djupt upprörd över valresultatet. Och som skåning så gjorde jag verkligen allt jag kunde för att Sverigedemokraterna inte skulle komma in i riksdagen. Jag sket i att rösta. Jag tycker faktiskt det är djupt upprörande med ett rasistiskt parti i Sveriges riksdag. Och nu har de dessutom fått sällskap av Sverigedemokraterna, Folkpartiet alltså. Så nu har vi två. Det är ännu värre. Men en sak som jag tror att vi måste komma ihåg en kväll som denna, det är att det är ändå trots allt 94% som inte röstade på Sverigedemokraterna. En tanke som kanske just idag är ungefär lika tröstande som att det var långt mer än 99% av svenskarna som inte dödade Anna Lindh. Men det är faktiskt synd om Sverigedemokraterna. För de har kämpat. De har verkligen kämpat. Och nu när de äntligen når sitt mål att komma in i riksdagen, så möts de bara av hat. Så nu vet de hur en flyktingfamilj känner sig väldigt.